En ny flygtur från Jackstrand for utover på eftermiddagen. Klockan är 17:07 på kvällen. Solen är spegelblank. De håller på att sätta ut en vannskuter nere i fjära. Så jag kommer bara upp i höjden med dronen och svepar runt en liten stund. Så då må dere bare koste opp med det, og ha en god dag.